Vandringen på lördag morgon. Hej Elin! Ryktet säger att du planerar något till helgen. Stämmer bra. På lördag leder jag en vandring i skogen. Häng med. Kanske det. När börjar ni? Vi samlas 8:00 vid busshållplatsen på torget. 8:00. En lördag. Ja, jag vet. Men på morgonen har vi skogen nästan för oss själva. Hur lång är själva vandringen? Ungefär 2 timmar i lugnt tempo. 2 timmar klarar jag. Är leden jobbig? Inte alls. Den är flack och går längs sjön. Skönt. Behöver jag ta med något? En vattenflaska och bra skor. Inget mer. Har du något ätbart med dig? Jag tar med kanelbullar till pausen halvvägs. Då är jag såld. Hur många följer med? 5 personer hittills. Du skulle bli den 6:e. Trevligt sällskap. Vilken buss tar vi? Buss 12. Den går 8:15. Och när är vi tillbaka i stan? Runt 12. Lagom till lunch. Det låter faktiskt riktigt bra. Får jag fundera lite? Visst. Men ge mig besked senast på fredag. Varför just fredag? Då köper jag bussbiljetter till hela gruppen. Smart. Då får du mitt svar på fredag. Perfekt. Och Rasmus, vädret ska bli strålande. Då finns det ju inga ursäkter kvar. Haha. Nej, precis. Jag räknar lite med dig faktiskt. Okej. Det lutar starkt åt ett ja. Fredag får du det svart och vitt. Toppen. Jag fickar kartan över leden ikväll. Bra. Då tjuvkikar jag lite. Tack för inbjudan. Ingen orsak. Vi ses på lördag. Hoppas jag. Börjar vi där? Stämmer bra. Innan vi går vidare. 3 ord att komma ihåg från samtalet. Vandringen. En lång promenad i naturen. Som man planerar. Samlas. Att mötas på samma ställe innan man ger sig av. Besked. Ett tydligt svar. Ja eller nej. Söndagslunchen med familjen. Hej Rasmus! Det är väl du som ordnar familjelunchen i helgen? Japp. Söndag 1:00 hemma hos mig. Alla kommer. Vad roligt! Vad kan jag bidra med? Kan du ta hand om efterrätten? Absolut. Äppelkaka med vaniljsås. Funkar det? Mer än väl. Din äppelkaka är legendarisk i familjen. Haha, nu överdriver du. Hur många bakar jag till? 8 stycken. Farbror Lasse och faster Eva kommer också. Kul! Och vad lagar du själv? Soppa till förrätt och sedan kyckling i ugn med potatis. Låter gott. Något mer jag kan hjälpa till med? En sak till. Skulle du kunna hämta mormor? Såklart. Hur dags ska jag vara hos henne? 12:30. Då hinner ni hit precis lagom. 12:30 hos mormor, det ordnar jag. Vet hon om det? Ja, jag ringde henne igår. Hon ser verkligen fram emot det. Gulligt. Ska jag ta med något att dricka också? Nej, dryck har jag hemma. Saft, vatten och vin. Du har tänkt på allt.
När börjar du laga maten? 10:00. Soppan tar längst tid. Ska jag komma tidigare och hjälpa till? Behövs inte. Men du är alltid välkommen. 12 kanske? 12 går bra. Nej, vänta. Då hämtar jag ju mormor. Just det, ja. Kom med henne 1:00 istället. Enklast så. Ja, det blir bäst. Hur länge brukar alla stanna? Till 5 ungefär. Du vet hur vår familj är. Verkligen. En sista fråga. Är det något mormor inte tål? Bra att du frågar. Inga nötter i efterrätten. Antecknat. Äppelkaka helt utan nötter. Perfekt. Tack för all hjälp, Elin. Det är det minsta. Vi ses på söndag 1:00. Vi ses då. Och hälsa mormor i bilen. Innan vi går vidare. 3 ord att komma ihåg från samtalet. Efterrätten. Det söta man äter sist i måltiden. Hämta. Att åka och plocka upp någon. Bidra. Att hjälpa till med sin del. Biobiljetterna till lördagskvällen. Hej Elin, du lät så glad i telefonen. Vad har hänt? Jag har 2 biljetter till nya filmen på lördagskväll. Allvarligt? Den har jag velat se i veckor. Hur fick du tag i dem? Vann de i en tävling på radion. Följer du med? Självklart. När börjar filmen? 7:30. Salongen öppnar 7:00. Ska vi säga 7:00 då? Ja, vid bions entré. Då hinner vi i lugn och ro. Fint. Är inte numrerade platser? Jo då. Rad 8, stol 12 och 13. Mitt i salongen. Utmärkt. Vad kostade biljetterna så swishar jag dig? Ingenting. De var ju gratis. Men du får köpa popcornen. Det är ett avtal. Salta eller söta? Söta. Alltid. Och en cola när du ändå står där. Haha, det fixar jag. Hur lång är filmen förresten? 2 timmar och 10 minuter. Vi är ute vid 10. Bra. Ska vi ta något att dricka efteråt? Gärna. Caféet bredvid bion har öppet till midnatt. Perfekt plan. Hur tar du dig dit? Cykeln. Det tar 10 minuter för mig. Jag tar spårvagnen. Linje 3 stannar precis utanför. Smidigt. Ta med en jacka. Det blir kallt på lördag kväll. Ska bli, mamma. Förlåt. Jag låter som din mamma, eller hur? Lite grann. Men du har rätt, det ska erkännas. Okej. Lördag 7:00 vid entrén alltså. Glöm inte. Jag lägger in det i mobilen direkt. 7, entrén, bio. Och händer något så ringer du mig, okej? Jag lovar. Men inget kommer emellan. Den här vill jag inte missa. Så ska det låta. Jag ser fram emot det. Jag med. Tack för att du tänkte på mig, Elin. Klart jag gjorde. Vi ses på lördag. Innan vi går vidare. 3 ord att komma ihåg från samtalet. Biljetten. Beviset på att du får komma in. Till exempel på bio. Entrén. Stället där man går in i en byggnad. Numrerade platser. Stolar med bestämda nummer.
Cykelturen runt sjön på söndag. Rasmus, du som cyklar jämt. Jag skulle behöva röra på mig mer. Då har jag perfekta lösningen. På söndag cyklar jag runt sjön. Följ med! Runt hela sjön? Hur långt är det? 25 kilometer. Låter mycket, men det är helt platt. 25? Så långt har jag aldrig cyklat. Du klarar det garanterat. Vi cyklar lugnt. Ingen tävling. När åker du? 9:00 från bron på södra sidan. Och hur lång tid tar det? 2 timmar på cykeln, plus en paus. Halvvägs ligger ett mysigt café. Ett café halvvägs? Nu blev jag intresserad, haha. Haha, det argumentet vinner alltid. De har nybakad äppelkaka. Okej. Jag är med. Behöver jag något särskilt? En hjälm. Det är regeln om man cyklar med mig. Hjälm? Jag äger ingen. Inga problem. Du får låna min systers. Snällt. Är hon verkligen okej med det? Ja, jag frågade redan. Hon cyklar inte på söndag. Då är det löst. Om det regnar? Då flyttar vi turen till nästa söndag. Samma tid. Bra plan. Borde jag kolla cykeln innan? När pumpade du däcken senast? För flera månader sedan, tror jag. Då pumpar vi dem på söndag morgon. Ta med din pump. Den har jag i alla fall. Fler tips till en nybörjare? Ät ordentlig frukost och ta med en vattenflaska. Vatten, pump, systerns hjälm. Jag skriver upp allt. Då är du perfekt förberedd. Du kommer att älska det. Tro mig, Jag är faktiskt lite nervös. helt i onödan. Efter en mil vill du aldrig göra något annat. Vi får väl se. Söndag 9:00 vid bron alltså. Det blir kanon. Jag tar med hjälmen åt dig. Innan vi går vidare, 3 ord att komma ihåg från samtalet. Hjälmen. Skyddet för huvudet när man cyklar. Pumpa däcken. Att fylla cykeldäcken med luft. Halvvägs. Mitt på sträckan. Halva vägen. Att stå på loppis tillsammans. Elin, vad är det för lådor du släpar på? Gamla saker. Jag har bokat ett bord på loppisen på lördag. Menar du det? Där har jag också velat stå i flera år. Häng på då. Vi kan dela bordet. Vad kostar ett bord? 20 euro för hela dagen. 10 var om vi delar. Helt okej. Vad ska du sälja? Mest gamla böcker och lite porslin. Du då? Jag har lådvis med böcker och gamla vinylskivor. Får det plats? Böcker säljer bättre tillsammans. Skivorna lägger vi längst fram. Hur tidigt måste vi vara där? 7:00 för att ställa i ordning. Loppisen öppnar 9:00. 7. Du gillar verkligen tidiga lördagar, va? Haha, de bästa platserna går till morgonpigga människor. Var står vårt bord någonstans? Nummer 14. Vid huvudentrén. Alla går förbi där. Toppenläge. Hur får vi dit allting? Min granne kör oss i sin skåpbil. 6:30. Vilken service! Ska jag ta med växelpengar? Ja, massor av mynt och små sedlar. Det glömmer alla. Antecknat.
Och hur tänker du kring priserna? Allt under 5 euro. Sakerna ska bort, inte hem igen. Håller med. Och det som inte säljs skänker vi. Precis min tanke. 4:00 packar vi ihop. Ska vi dela på pengarna eller ta varsitt? Var sitt känns rättvist. Dina saker, dina pengar. Bra. Tar du med något att äta? Jag gör mackor. Du ansvarar för kaffet i termosen. Överenskommet. Det här blir ju faktiskt en trevlig dag. Visst blir det. Och kanske tjänar vi en slant också. Lördag 6:30 står jag redo med mina lådor. Perfekt. Och glöm inte växeln. Innan vi går vidare. 3 ord att komma ihåg från samtalet. Loppisen. En marknad där man säljer gamla saker. Växelpengar. Mynt och små sedlar att ge tillbaka. Ställa i ordning. Att göra bordet och sakerna redo. Fisketuren i gryningen på söndag. Rasmus, du ska visst ut och fiska på söndag. Hur går det till egentligen? Ja, vid älven. Följ med någon gång, så får du se själv. Kanske. Men jag har ju ingen utrustning alls. Ingen fara. Jag har 2 spön. Du får låna det ena. Snällt av dig. Hur dags åker du? 5:30. Vi måste vara framme innan solen går upp. 5:30 på morgonen? Skojar du? Haha, nej. I gryningen nappar fisken som bäst. Det är väldigt tidigt för att vara en söndag. Jag vet, men ljuset över vattnet är helt magiskt. Jag lovar. Okej. Det vill jag faktiskt se. Hur länge stannar vi? Till 11 ungefär. Du är hemma igen vid 12. Det går an. Vad ska jag ha på mig? Varma kläder i lager. Det är kyligt nere vid vattnet. Och stövlar. Om du har gärna. Stranden kan vara lerig. Har jag. Vad tar du med att äta? Termos med kaffe och smörgåsar. Kan du ta med lite frukt? Absolut. Något mer jag borde veta om själva fisket? Det viktigaste. Var tyst. Fiskar skräms av ljud. Tyst i 5 timmar. Det blir min största utmaning. Nej, prata går bra, men lågt. Det är faktiskt väldigt rogivande. Och om jag verkligen får en fisk, vad händer då? Då hjälper jag dig. Vi släpper förresten tillbaka allihop. Skönt. Jag ville ändå inte ta hem den. Haha, nej. Det handlar om lugnet, inte om fångsten. Var möts vi? Jag hämtar dig med bilen. 4:15 utanför din port. 4:15. Jag ställer 3 väckarklockor. Klokt. Och ta med en fält för den första timmen. Bra idé. Ja. Jag är faktiskt nyfiken, Rasmus. Du kommer att gilla det mer än du tror. Ses på söndag. Innan vi går vidare. 3 ord att komma ihåg från samtalet. Spöt. Den långa pinnen man fiskar med. Gryningen. Stunden när solen går upp. Napp.
Par. När fisken biter på kroken. Den gratis museilördagen. Elin! Du hittar alltid roliga saker. Vad gör vi i helgen? Visste du att Stadsmuseet är gratis nu på lördag? Gratis? Hur kommer det sig? Första lördagen varje månad är entrén fri. Det hade jag ingen aning om. Kostar det inte 12 euro annars? Jo, precis. Så det här är vår chans att se nya utställningen. Den om gamla fartyg. Dit har jag velat gå länge. Just den. Ska vi säga lördag eftermiddag? Gärna. Hur dags möts vi? 2:00 i stora hallen vid trappan. Blir det inte fullpackat när det är gratis? På förmiddagen, ja. Efter 2 lugnar det ner sig. Smart tänkt. Hur länge håller man på där inne? Räkna med 1,5 timme för utställningen. Och sedan? Stänger museet 5:00? Ja. Efteråt vill jag fika på museikaféet. Det där kaféet högst upp med utsikten. Exakt det. Utsikten över hustaken är fantastisk. Bra plan. Är kaféet också gratis? Haha, tyvärr inte. Kaffet betalar man som vanligt. Då bjuder jag. Du kom ju på hela utflykten. Se där, så ska det låta. Måste man boka biljett? För gratis entré också, menar du? Ja. Man väljer en tid på nätet. Annars blir kön lång. Kan du fixa det? Du kan redan deras hemsida. Jag gör det ikväll. Jag bokar tiden 2:00. Perfekt. Får man fotografera där inne förresten? Utan blixt går det bra. Utom i salen med gamla kartor. Bra att veta. Jag tar med systemkameran. Roligt! Då blir du dagens fotograf. Det åter jag mig. Lördag 2:00, stora hallen vid trappan. Ses där. Och kom i tid. Tiderna är strikta. Innan vi går vidare. 3 ord att komma ihåg från samtalet. Utställningen. Samlingen man tittar på i ett museum. Entrén är fri. Det kostar ingenting att komma in. Boka en tid. Att välja sitt klockslag i förväg. Middagen för 6 vänner på lördag. Rasmus, du har gått omkring med listor hela veckan. Vad planerar du? På lördag lagar jag middag för 6 personer. Hela gänget kommer. Hemma hos oss. Då hjälper jag självklart till. Det hoppades jag på. Ska vi bestämma menyn ihop? Gärna. Vad hade du tänkt dig? Lasagne som huvudrätt. Den kan jag och den räcker till många. Bra val. Och till förrätt? En enkel tomatsoppa. Och du kanske gör din sallad? Absolut. Min sallad med nätter och ost. Och efterrätten? Tiramisu, men den köper jag ärligt talat färdig hos italienaren. Klokt. Självinsikt är också en talang. Eller hur? 5:00 på lördag börjar jag laga. När kommer gästerna? 7:00. Då ska allt stå klart. Vad ungefär kommer det att kosta? Jag gissar 60 euro för allt med drick. Ska vi dela? 30 var. Rättvist delat. Då gör vi inköpslistan tillsammans sedan. Den börjar med pasta, tomater, färs och ost. Och grädde, lök, vitlök. Något till din sallad? Sallad, valnötter, getost och honung. Skriv upp. Noterat. När handlar vi? Fredag kväll.
Då slipper vi stressa på lördagen. Perfekt. Just det, viktigt. Sara äter inte kött. Bra att du sa det. Gör vi en egen liten lasagne med spenat? Ja, det löser saken. En extra form i ugnen bara. Och vem tar hand om duckningen och musiken på lördag? Du har bättre känsla för sådant. Jag håller mig vid spisen. Överenskommet. Ljus, fina tallrikar och en bra spellista. Då blir det en kväll i toppklass. Tack, Elin. Att laga mat ihop är halva jobbet. Jag ser fram emot det. Innan vi går vidare. 3 ord att komma ihåg från samtalet. Elin. Huvudrätten. Måltidens största rätt. Elin. Inköpslistan. Lappen med allt man ska handla. Elin. Duckningen. Att göra fint på bordet före middagen. Picknicken vid dammen på söndag. Elin, du hade en idé för söndagen, sa du? Ja, en picknick i parken vid Stora dammen. Trevligt. Vilka fler kommer? Anna och Tom. Vi samlas 12:30 vid dammen. Varför just vid dammen? Där finns skugga under träden och det är lugnt. Bra val. Vad ska jag ta med? Kan du ordna filten och drickan? Visst. Vad vill ni dricka? Juice, bubbelvatten och något utan kolsyra till Tom. Då tar jag också med iste. Och maten? Jag gör mackor och Anna bakar sina berömda brownies. De där browniesarna. Nu kommer jag garanterat. Jag misstänkte det. Ta med muggar också. Det glömmer alla. Muggar, filt, dricka. Jag gör en lista. Och kanske en boll. Till eftermaten. Bättre än så. Jag har en frisbee hemma. Perfekt. Frisbee vid dammen. Klassisk söndagsbild. Hur länge stannar vi ungefär? Till 4 kanske. Sedan blir det svalare. Och vad är planen om det regnar? Bra fråga. Då flyttar vi in i mitt vardagsrum. Picknick på mattan. Det låter faktiskt också mysigt. Exakt samma mat. Bara utan änder. Händerna, ja. Håller de sig borta från våra mackor? Om vi inte sitter för nära vattnet så. Okej. 10 meter från änderna. Noterat. Kolla väderprognosen på lördag kväll, okej? Ska bli. Är det fint säger jag inget. Vid regn skriver jag i gruppen. Bra system. Inget meddelande är goda nyheter. Precis. Söndag 12:30 vid dammen alltså. Med filt, dricka, muggar och frisbee. Glöm inget. Det ordnar sig. Vi ses på söndag, Elin. Innan vi går vidare, 3 ord att komma ihåg från samtalet. Filten. Det stora tyget man sitter på vid en picknick. Skuggan. Den svala platsen dit solen inte når. Väderprognosen. Rapporten om morgondagens väder. Helgprojektet och grannhjälpen. Helgprojektet och grannhjälpen. Rasmus! Jag såg dig bära färgburkar igår. Stora planer. På lördag målar jag äntligen staketet.
Det är hög tid. Verkligen. Vilken färg blir det? Mörkgrönt. Jag börjar 10:00 när daggen torkat. Klokt. Du, ska jag komma och hjälpa dig? Skulle du verkligen vilja det? Såklart. Med 2 penslar går det dubbelt så fort. Det vore fantastiskt. 2 timmar bara. Sedan är vi klara. 2 timmar avvarar jag gärna. Har du penslar så det räcker? Ja, penslar och rollers finns. Men ta på dig gamla kläder. Självklart. Mina målarbyxor ligger redo. Perfekt. Och Elin, jag vill ge något tillbaka. Det behövs verkligen inte. Jo då. Du nämnde något om din balkong häromdagen. Ja, blomlådorna. De ska upp på räcket, men jag vågar inte borra. Då är bytet enkelt. Nästa helg kommer jag och borrar. Menar du det? Det vore ju underbart. Lördag om en vecka. Samma tid. 10:00. Avgjort. 3 lådor. Det går fort med din maskin. Enkelt jobb. Har du pluggar och skruvar hemma? Inte än. Vad ska jag köpa? Ingenting. Jag har allt kvar från min egen balkong. Samma sorts lådor. Så praktiskt. Då bjuder jag på kaffe och något gott. Vid målningen på lördag också förresten. Soppa 12:00. Soppa efter arbetet. Härligt. Hemlagad. Tomatsoppa efter min mammas recept. Bättre finns inte. Det ser jag fram emot redan nu. Och om det regnar på lördag? Då skjuter vi på det till söndagen. Färg kräver torrt väder. Logiskt. Då ses vi vid staketet 10:00. På lördag. Mer pensel och målarbyxor. Tack för att du ställer upp, Elin. Grannar hjälper varandra. Så ska det vara, eller hur? Precis så. Vi ses på lördag. Innan vi går vidare. 3 ord att komma ihåg från samtalet. Staketet. Träväggen runt en trädgård. Penseln. Verktyget man målar med. Borra. Att göra hål i väggen med en maskin.